Oj, här händer det grejer. Jösses. När jag kliver ur bilen här i Ytterby får jag ett utslag på mätaren direkt. Betydligt högre än bakgrundsstrålningen hemma. Jag vet ju faktiskt varför, men frågan är, hur radioaktiv är egentligen världens mest kända gruva? Här på Reserö i Stockholms skärgård ligger Ytterby gruva. Historiskt sett har man brutit fältspat och kvarts här. Det här var råvaror för industrin. Kvartsen den skickades till glas- och järnbruken medan fältspaten blev till material i den växande porslinsindustrin. Jag kan redan nu avslöja att strålningen kommer att öka ju högre upp i gruvområdet vi rör oss, och det här märks tydligt på mätaren. Men om den här strålningen faktiskt har något samband med den tidigare överrepresentationen av sjukdomen MS här i Ytterby, ja, det är en fråga vi får anledning till att återkomma senare i avsnittet. Man kan säga att Ytterby är inte vilken gruva som helst. Det här är världens mest grundämnesrika fyndplats. Och allt började redan 1788 när Carl Axel Arrhenius hittade en unik svart sten. Det var mineralet gandolit och i det dolde sig hemligheter som skulle rita om det periodiska systemet. Jag ska villigt erkänna att jag rör mig lite i det okända här. Mitt gamla betyg i kemi från grundskolan gav nog ingen fingervisning om att jag en dag skulle stå här och rada upp atomnummer och isotoper. Min gamla lärare i kemi skulle nog ha svårt att tro både sina öron och ögon. Men till skillnad från då finns intresset här idag. Det beror förstås delvis på en modern teknik som har gjort de här dolda grundämnena mer relevanta än någonsin. Radiacode 110 heter det här mätinstrumentet. Kort sagt, det här är en bärbar detektor för radioaktivitet. Det här är en variant av en Geigermätare, men som mäter joniserad strålning med hjälp av en ljussensor som registrerar mikroskopiska ljusblixtar inuti en kristall. Den här tekniken som kallas scintillationsmätning gör att apparaten inte bara piper när det är radioaktivt, utan den kan faktiskt se skillnad på olika ämnen. Det gör att strålningen här i Ytterby gruva inte längre bara är förkortningar i en gammal bok, utan något jag faktiskt kan mäta och identifiera här i realtid. Totalt har hela 9 grundämnen spårats hit. Ett världsrekord som står sig ännu idag. 4 av dem är döpta direkt efter platsen. Yttrium, terbium, erbium och ytterbium. Men listan fortsätter med holmium, skandium, tullium, tantal och gadolinium. Att ett och samma hål i marken har gett upphov till nästan 10% av alla naturliga grundämnen, det är faktiskt helt osannolikt. Men med de här sällsynta ämnena följer också något annat. För gruvschaktet och berggrunden gömmer mer än bara sällsynta metaller. Här finns också radioaktiva grundämnen som uran och torium, ämnen som naturligt förekommer i mineralen i varierande mängd.
Bakgrundsstrålning är inget märkvärdigt i sig självt. Den finns överallt. Den kommer från rymden, från marken, från byggnadsmaterial och till och med från bananer. Hemma hos mig så ligger snittet ungefär på 10-15 CPS. Och CPS det står för counts per second. Och är helt enkelt ett mått på hur många sönderfall eller ljusblixtar mätaren registrerar varje sekund. Och så fort jag kliver ur bilen här i Ytterby, ja, då händer något. Min mätare drog iväg direkt och nu så ligger den och pendlar mellan 20 och 40 CPS. Det är alltså en fördubbling, eller till och med en tredubbling av den normala bakgrunden innan jag ens hunnit sätta foten i själva gruvöppningen. Det är tydligt att varphögarna här bär spår av gruvans radioaktiva geologi. Här och var så syns spår från den gamla fältspatbrytningen, rester av järndetaljer som sitter kvar direkt i berget. Det här är små fragment av industrin som en gång försåg porslinsfabrikerna med material, men som också öppnar upp berget för de ämnen vi mäter idag. Vi tar oss uppåt en bit från schaktets mest radioaktiva delar, för här kan vi passa på att berätta om hur teorierna kring strålningen och sjukdomsfallen först uppstod. Ytterbys unika geologi har också rest gåtfulla frågor. Studier från 2012 har undersökt om det finns en koppling mellan gruvan och förekomsten av sjukdomen MS här i området. För kemiska analyser av mineralen här i Ytterby visar att de innehåller långlivande radioaktiva ämnen som uran, torium, radon och radium. Det har funnits teorier om att just joniserad strålning skulle kunna vara en bidragande faktor till sjukdomen MS. En norsk studie har till exempel pekat på ett statistiskt samband mellan höga halter av radongas inomhus och en ökad förekomst av MS. Vilket lett till misstankar om att radioaktiva ämnen i mark och luft kan vara en riskfaktor. På grund av den höga strålningen precis här vid gruvan så lät miljömyndigheterna i Vaxholm genomföra en undersökning för att se om även grundvattnet i närheten påverkats. Man tog prover från 3 djupborrade privata brunnar alldeles i närheten på mellan 80 och 110 meters djup. Men när Statens strålskyddsinstitut analyserade proverna så blev resultatet lugnande. Radioaktiviteten i samtliga brunnar var helt normal. Misstankarna kring de här lokala sjukdomsfallen har även riktats mot både de sällsynta jordartsmetallerna och eller lagringen av drivmedel i gruvan som skedde här under kalla kriget. För 1960 så förvandlade man gruvan till ett topphemligt bergrumslager med ett 15 meter tjockt skyddstak. Här djupt inne i gruvan så lagrade Försvarsmakten flygbränslet MC-77. I slutet av 1990-talet så tömdes de sista resterna och en omfattande miljösanering inleddes. Men frågan är vad som fortfarande dröjer sig kvar i sprickorna i berget. Här uppe på toppen av berget så ser vi att nivån är som allra lägst. Men alldeles snart kommer att vända. Enligt lokala utredningar så går det inte att helt utesluta en koppling mellan gruvan och de neurologiska hälsobesvären som noterats här i området. Man pekar på flera möjliga miljöfaktorer, de sällsynta jordartsmetallerna, resterna från kalla krigets jetbränsle eller de här zonerna med en förhöjd naturlig radioaktivitet som vi märker av här idag. Men gåtan är fortfarande olöst. Även om teorierna är många så saknas det än så länge vetenskapliga bevis som fastställer en direkt orsakssamband.
Här under betong- och stentaket vilar historien om både de sällsynta jordartsmetallerna och kalla krigets bränslelager. Och det är nu den här Geigermätaren verkligen börjar jobba. Som vi pratade om tidigare så kommer strålningen att öka ju närmare vi kommer till själva gruvschaktet. Men frågan som hänger kvar i luften är vad mätvärdena egentligen betyder för oss som står här uppe på ytan. Och nu, ja det här är ju helt galet. Mätaren den visar 800 CPS. Om vi jämför med den redan förhöjda nivån här i gruvan på ungefär 20 CPS så pratar vi om en 40-dubbling av strålningen på en och samma punkt. Av olika skäl och avsnittsidéer så har jag funderat länge på att skaffa en mätare för radioaktivitet. Och som de flesta av oss så sneglar jag först på budgetalternativen. Men efter en del research så insåg jag att det oftast bara är leksaker. Det här är alltså en Radiacode 110, kostar ungefär 4 000 kronor. Och vill ni nörda ner i själva tekniken så finns det massor av information här på YouTube. Men kort sagt, det är skillnaden mellan bara att höra ett pip och faktiskt se vad berget kan dölja. Här uppe vid schaktet så börjar hända grejer på riktigt. Mätaren rusar iväg till 2200 CPS och det är nästan 110 gånger mer än hemma i vardagsrummet. Men den mest anmärkningsvärda är dosen 25 mikrosievert i timmen. För att sätta det här i ett sammanhang så kan jag säga att en vanlig lungröntgen ger dig en dos på ungefär 100 mikrosievert. Det betyder att om jag skulle ställa mig här och ta en kaffe i 4 timmar så skulle jag utsatt kroppen för ungefär samma mängd strålning som vid en röntgenundersökning på sjukhuset. Så man kan väl säga att det här är en plats som man inte skulle vilja tälta direkt på. Och det ger ett ganska tydligt svar på varför mätaren fick spel redan när jag klev ur bilen. Och nu så ser vi det faktiskt svart på vitt i spektrumet. 232 TH, torium 232. Det är alltså inte bara ett högt tal på displayen här på mätaren, utan det här är faktiskt direkta beviset på att vi står mitt i sönderfallet av xenotimen. För det vi egentligen ser på mätaren är effekten av en mineral som heter xenotin. Man kan nästan beskriva det som en magnet för radioaktiva ämnen. Det här är alltså inte bara en sten utan själva källan till både de här sällsynta grundämnena och den här strålningen som vi mäter idag. Men det är faktiskt inte bara torium, för titta här vid 186 keV. Det här är en tydlig signatur för uran-235. För varje radioaktiv isotop skickar ut en gammastrålning med specifika energinivåer som mäts i keV. Uran-235 har sin absolut tydligaste signatur vid 185,7 keV. Och det skulle betyda att xenotimen här i gruvväggen är som en cocktail av radioaktiva ämnen. Vi har toriumet som står för den tunga bakgrunden och uranet som kliver in och bekräftar att det här berget är en av de mest komplexa platserna vi har i Sverige. Radium-226 är vad man kallar en bensökare, för att om det hamnar i kroppen så lagras det i skelettet som det vore kalcium, där det fortsätter att stråla ifrån. Men det stannar inte där. Radium det är även den direkta källan till radongas. Historiskt sett så känner vi igen ämnet radium från flyginstrument och klockor, där dess förmåga att få saker att lysa gör det ovärderligt. Det vi ser på mätaren är inte bara siffror. Bakom varje spik på ungefär 1000 CPS så döljer sig en komplex kemisk och radiologisk blandning. Och enligt rapporten så går det nämligen inte att utesluta en koppling mellan Ytterby gruva och den överrepresentation av MS-fall som noterats i området.
För man pekar ju på flera möjliga spår. Det kan ju handla om de här sällsynta jordartsmetallerna, eller den tidigare lagringen av jetbränsle i gruvan, eller de här zonerna med extrem hög naturlig radioaktivitet som vi precis har sett bevis på i avsnittet. Tidigare studier har visat att sällsynta jordartsmetaller kan påverka nervsystemet negativt. Dessutom finns vetenskapligt stöd för kopplingar mellan både strålning och gifter i jetbränsle och neurologiska sjukdomar. Rapportens slutsats är tydlig. Det finns tillräckliga skäl för en fullskalig undersökning här i Ytterby. Det krävs mer forskning för att fastställa om det finns en länk mellan gruvans dolda innehåll och de här hälsoproblemen som drabbat människorna på platsen. Det här får helt enkelt förbli ett mysterium, ämnat för er med betydligt bättre kemibetyg än mig. Som alltid, tack för att du tittade.